نفتني برو والله استشتى استشتى كحبة يمكن ها ليف عشان ألهيل استشتى كحن برو Vad hände? Vilken tjono! Vilken tjono! Va? What? Vilken jävla tjono! Visst. Vad fan hände? Det verkar ingen sens. Vilken tjono! Vilken jävla tjono! Vad säger du Pontus? Det räcker. Vilken tjono, man. Jag får panik. Jag bara, va? Det är så sena, säger. Vilken jävla tjono.